nästa. Var skär följande linjer i axeln? Mm. Det var ingenting att göra med parallell, men var skär följande linjen i axeln? Det betyder här, den där punkten, har hela tiden 0 och i. Så det betyder x är 0. Så vi tänker på a nu då, så i är lika med 2 multiplicerar med 0 plus 9, alltså 0 är det, så i är lika med 9. Okay. Så i svaret på a är ju 0 och 9. Okay. B. Och sen en sak till också, det är ju m är lika med 9 och det är ju redan äran i där. Okay. Här, b, då är det m är lika med 0. Så det måste vara genom origo, alltså 0 och 0. Mm. Eller skriver i är lika med 0. C där då, där vi i är lika med 1 minus 4 multiplicerar med 0. Så i är lika med 1. Eller m är lika med 1, det betyder att ni har. Om man vill ha punkten så har vi 0 och 1.